Lillan gick på vägen ut, mötte där en katt, blev så rädd så att hon hävde upp ett tjut. Katten sade: Jan, jag är snäll och tam. Jag är snäll och inte stygg. Du får åka på min rygg. Lillan satt sig genast upp. Det bar av ut i galopp. Lillan var så glad, så glad. Katten sprang så bra, så bra. Snart så mötte de en tupp. Lillan skrek: se upp, se upp. Och han blev så rädd och sprang hemåt till sin tuppmadam. Sedan mötte de en gris. Han blev skrämd på samma vis. Och han blev så rädd, så rädd. Kröp ner ut i sin grisebädd. Sedan mötte de en gås. Han blev lika rädd förstås. Han blev så rädd så han blev blek och sträckte på sin hals och skrek. Sedan kom de till en å. Katten sam med lillan på. Fiskarna i vattnet sam mycket rädda om varann. Lillan hon kom snart i land, plocka blommorna på strand. Sedan mötte de en ko. Det blev farligt må ni tro. Kon den ropte mö och sprang rakt mot katt och lilla fram. Men lillan slog med piskan, dask. Kon den fick så mycket dask. Sen mötte de en krokodil. Katten sprang liksom en pil. Den ville äta lillan upp, men katten räddade lillans kropp. För katten sprang så fort så att ingen kunde få den fatt. Krokodilen grät så många tår. Han led utav en hunger svår. Men lillan skrattade och var glad att den ej kunde lillan ta. Sedan mötte de en häst. Han var klädd i blommig väst. Stövlar hade han också, men svansen, den var inget på. Sedan mötte de en kalv. Han blev så rädd så att han skalv. En gubbe kom med näsa blå. Han var klädd i kalikå. Han var så hemsk, så ful och stor, så katt och lilla skrek på mor. Men katten satt iväg i språng och gubbens näsa blev så lång. Sedan kom de till en stad. Där stod husen ra i ra. En polis gick av och an. Blanka knappar hade han. Och hans kläder de var blå. Och han var så viktig så. Sen fick de se en fru så skön, klädd ut i en klänning grön. Och ut i en droska satt kungen själv, så trött och matt. Två lakejer stod och bak. Kusken satt på droskans tak. Fyra hästar drog och brott droskan hem till kungens slott. Katten sprang så fort, ända fram till slottets port. Katt och lilla stod och neg när kungen ut ur droskan steg. Och när han fick lillan se blev hans mun så glad och bred. Och han sa till en lakej: hör du Karlsson, skynda dig och gå efter något gott. Saft och kakor och kompott. Lakejen sprang i slottet in och kom tillbaka som en vind med saft och
kakor och kompott och mycket annat smått och gott. Lillan mumsa med besked, katten han fick smaka med. Och de blev så mätta så de inte orkade att gå. Katten åt så han sprack. Lillan skrek och ropte, ack. Men kungen tröstade och sa, vi ska göra katten bra. Och en skräddare kom strax med en nål och tråd och sax. Och han började att sy. Katten skrek i himlens sky. Men snart så var han frisk och kry, precis som om han varit ny. Och de var så glada så, nu kunde katten återgå. Och så sade de adjö. Katten sprang så han blev röd. Och så kom de hem till mor. Där blev glädjen mycket stor. Men de var så trötta så de genast somnade bägge två. Och de sova nu så gott efter allt det genomgått. Thank you.